Högskolan Väst svetsar ihop meterlånga fältkaminer till Ukraina. Idén väcktes när företaget Väderstad spred ritningar. Material till 32 kaminer skänks av Broland Industri och Axel Stark maskinaffär. Man slänger in ved, tänder på och det brinner hela vägen här då. Och sen har man ett spjäll där man kan reglera hur mycket det brinner. Den här ytan kan man då koka på. Det är ganska tjockt plåt just här så att den inte ska buckla sig. På skorstenen sitter en liten kors där man kan sätta en annan kastrull och värma saker på också om man vill. Så Stefan Björklund, utvecklingsingenjör. Även GKN Aerospace Sweden sponsrar 32 kaminer. Björn Serneblom. Sen vill vi göra minst 32 till och hoppas då kanske kunna få lite sponsring på det. Stefan. Kaminen ska då sedan skickas till Ukraina så fort som möjligt. Kaminen är gjord så att den är kompakt så man kan packa 16 stycken på en pall och den här skorstenen som sitter på den kan man alltså stoppa i kaminen. I kaminen finns det fortfarande ganska gott om plats så det vore gentilt trevligt om man kunde fylla den med mer grejer som till exempel powerbanks, ficklampor, batterier, godis, mat, sånt som kan behövas där nere. Björn Serneblom. Situationen är väldigt allvarlig i Ukraina och det känns skönt att kunna hjälpa till det lilla vi kan. Filmen är en produktion från Högskolan Väst.